Nu ska vi se om det kommer en signal till. Hallå? Ja, hejsan. Jag skulle vilja hälsa god fortsättning på det nya året till... Ja, det tack detsamma. Och skulle jag vilja hälsa till Gunnar också i Dalarna? Ja. Han brukar ju höra... Om man lyssnar. Han har ju referensband och allting sen. Vädret är ju inte... Det har varit det bästa under julen, det kan man ju inte säga precis. Det har varit fruktansvärt, det har regnat hela helgen. Ja, jag vet det, men det har ju sparat mycket energi och sånt. Ja, det är klart, för Georg har det väl varit det bästa tänkbara. Ja, för en del, det är väl lite olika vad man håller på med på julen. Men det är ju inte precis lätt att åka skidor nu. Nej, det kan man inte säga precis inte. Jag var vistades i Västerås under julhelgen. Och det var väl likadant i Stockholm, och det bara regnade. Jaha. Ja, då gäller det att man har paraply och blåser. Att det inte blåser för då går ju paraplyn och blåser ju sönder ut och in. Man kunde ju inte precis gå ut och promenera inte. Det var inte att tänka på. Nej. Det var bara att sitta in hela helgen. Det gäller att vara försiktig om det skulle bli halt så att man inte rasar omkull. Ja, det är väl på ett sätt det bästa som det är nu, att man behöver ju inte ramla på något sätt. Nej, det är skönt det. Det är väl, för att jag har ju fått problem med att jag kan inte resa mig om jag ramlar dåliga muskler. Ja, då är det ju det bästa tänkbara som är nu. Ja, just det. Men man och för många är så som rädd, har som man problem med annars. Att gå just. Ja. Jag hoppas att flera ringer till Georg. Det är lite, jag lyssnar faktiskt de gånger jag är hemma. Ibland är man ju borträtt. Ja, det är lite dåligt med inringar, tyvärr. Det finns ju inte många program i att lyssna på. Det är ju bara Georg faktiskt som har, så man kan ringa in. Ja, jag hoppas nu att inte folk bara kommer ha mobiltelefoner, för då kommer ingen kunna ringa till slut. Ja, men det går väl att ringa på mobil. Jag har ju inte telefonväxter, lite ekar och väsna som svänger runt. Ja, jag har faktiskt vanlig telefon när jag ringer till dig. Ja, det är därför det går bra nu. Det låter bra just nu. Ja, just det. Jag har även mobil också ibland när man behöver. Ja, fast ni får inte försöka ringa in den här radion hit i mobilen. Problem genast. Jaså, ja. Nej, det ska jag inte göra. Nej, då blir fördröjning och eko och konstigheter. Jag hoppas att Lennart, det är en trevlig man som brukar ringa till dig. Ja, jag vet inte om han är på han idag. Han kanske är bortrest när det har varit så mycket helger. Ja, det kan ju hända. Många har ju släktingar. Och även Kent, det är ju en trevlig man också som ringer ibland till dig. Ja, jag vet det. Han är ju, låter väldigt trevligt. Jaha. De har ringt väldigt mycket till program, vad heter det, kanal 1. Det är ju nedlagt nu. Ja, just det. Det blev för dyrt. Och, ja, just det. Det är nedlagt. Intresset för radio sjunker ju tyvärr. Det ska ju vara internet, radio och det är konstigt att datorer det finns, bara. Det är ju bara tråkiga kanaler med tråkig musik. Det är ju ingenting att lyssna på. Försöker ha lite gammalt varierad på det viset så du kunde låta i radio för. Ja, just det. Trevligt med lite musik emellan och så. Ja, just det. Och jag plockar fram gammalt och sånt. Det är, ja, det är väldigt trevligt att höra. Ja, för jag hörde ju på radio så mycket på 40-talet när jag var liten. Jaha. Så det jag kommer ihåg. Och jag försökte ju med till och med på när jag var 13 år en sändare i Bohuslän också. Den gick ganska fint. Ja, det är väldigt trevligt faktiskt. Jag hoppas att det kommer att fortsätta. Ja, det gäller det är synd det här. Jag ska ha föreningar, kunde jag bestämma själv hur jag skulle sända på nätter och så vidare, så kunde jag ju bara trycka in knappen jag kände för det någon natt och sätta på det. Jag har faktiskt lyssnat på han bor vid Långshyttan tror jag, uppe i Dalarna, Gunnar. Jag har lyssnat på honom, han har ju haft sändningar också, direkt av sändning. Ja, jag vet ju det är ju via datorer. Ja, det låter väldigt bra alltså. Ja, ibland och ibland låter det konstigt.
Jag undrar varför han flyttade till ett så tråkigt ställe som du är. Det är riktigt på landet långsiktigt. Ja, jag förstår inte. Det var det han flyr ifrån här i Stockholm. Det måste ju vara väldigt trist att bo på en sån plats, tycker jag, när han hade bott tidigare i Stockholm. Ja, just det. Och det är ju skillnad som natt och dag faktiskt. Ja, stora avstånd, affärer och allt. Ja, visst. Och jag fattar inte att det är svårare att få bekanta, skulle jag tro, om man bor på en sån liten ort. Ja, och det är bara få som man blir bekant med då, och de kanske inte är roligaste sorten. Nej, det tror inte jag heller. Jag tycker att det skulle vara fruktansvärt alltså. Själv skulle jag inte kunna tänka mig att slå mig ner på en sån ödslig plats. Nej, det skulle inte jag kunna göra heller. Men hans stora intresse, det är väl han med sina datorer, och han håller på med radion och håller på att dona med ja, det. Ja, jag tycker han ska gå vidare och bli riktig sändaramatör, avlägga tekniska prov och börja ja, med ja, jag tycker han är väldigt, låter väldigt trevlig och bra talare. Ja, det är en del som har talesgåva. Ja, jag verkligen. Jag har lite problem med rösten, för jag hade barnastma när jag var liten. Ja, men jag tycker din röst är väldigt tydlig. Nu har jag väl lite bättre. Jag har bytt den mikrofonen här inne som jag använder. Det låter först. Jättebra alltså. Ja. Jag hör väldigt bra. Ja, det är lättare nu när det är känsligare när micken och så. I början på hösten tyckte jag att det var, då var det, för jag hade svårt att ta in din sändare. Då ja, var det jag lite... hade ju problem med programledningen. Ibland fungerade den, ibland inte. Nej, jag förstår det. Men nu är det alldeles utmärkt. Ja, nu verkar det vara okej. Ja, just det. Ja, jag får lyssna vidare och hoppas att någon mer ringer in till dig. Ja då, du ska mycket tack för att du ringde. Ja, tack. Hej.